Hej, jag heter Karin och jag är en del av Kåso Pirkemans säljsteam. Ska du ut och resa så är det en bra idé att ha en reseförsäkring. Med vår reseförsäkring så har du täckning om du skulle bli sjuk i covid-19 eller annan akut sjukdom under resan. Om du är fast bosatt i Spanien så täcker vår reseförsäkring i Spanien och utanför. Om du är bosatt i Skandinavien täcker vår reseförsäkring resor till Spanien, även om ditt land avråder från resor. Du kan också inkludera avbeställningsskydd. Kontakta oss på mejl eller telefon. Du kan också fylla i formuläret så kontaktar vi dig. Hoppas att vi hörs!